Vi har ett fint klassrum. Det är stort och ljust och ligger på bottenvåningen. Två väggar har fönster. Längst fram på väggen hänger tavlan. Läraren skriver på den. Bredvid tavlan står en dator. 10 bord och 20 stolar finns i rummet. I ett hörn står en bokhylla. I fönstret står lampor och blommor.